Jag förstår inte den här piloten, hon är spelande. Vad siktig. Asså, han gjorde sin guft eller? Adam sa en guft eller? Vad gör man här skit? Den här byter plats på Renato Sanchez och tjej, Nuno Mendes. Renato han spelar högerback eller vänsterback. Glöm gade. Politisprov. Jeg var nabt den, eller? Jeg tror, at jeg også købte på henten og mælk og kiks nu. Look at the way he glides past the defender to create space for himself. And the finish is sublime. He sees the keeper's position.